Hey Tito, willkommen til mein Video. Und ich werde bei dir ein Look zum ja. Ich werde bei finden Box Shelf. Ich habe ein Center ein Problem mit Eigen und Jammer. So ich muss jetzt suchen, so habe ich finde gut Brot oder so was. Ich sehe mein Eigen. Und ich bin at hvor det heter da. Men det føles jo alt at det har hjulpet så vel. Her er alvero og ui og E-vitaminer. Og jeg kjøpte det her i Matas. Som du sier ikke. ja, jeg er ferdig at bare gjøre okkurs make-ups og Det som bare blir. Det jeg bryr vi høsen. Jeg har kjøpt henne her fra tanbeauty.com Og jeg vet om jeg kan også kjøpe henne inn i mybeauty.dk Ettersom ikke har noen kjølbrunner av henne, så får jeg bruke henne her i dag. Till light clear skin BB cream Ja, så går jag den här då. Färgen där jag får bruka är hentan. Jag ska nog öppna det här. Hentan färgen. Hon äter I won't be alone. Och så är det hända. Hon äter Purple Heaven. Det är ganska inte vanligt make-up. Jag är inte funnit på för utfusen. Det är bara det som jag följer för det och jag kör bara. Jeg får kjøre bronzing powder. Så får jag bruka snikpaletterna, highlighterpaletterna faktiskt. Och jag tar till en Sigma-pensel. Don't stop the party!
jeg bruker hittar. Og jeg har kjøpt det i megafonline.dk. Svara till jag. Jag är ju så rädd att jag kan lära på sig efter. Och jag vet inte ordentligt vad jag ska välja. Jag ska göra mest av allt. Jag har hela skuffor. Som då du är omgående utpacka. Men jag har alltid erfarenhet efter åker märsliga farver. Ett som heter ett ovanligt makeup look som jag har. Jag får gå den här så av. Det är liquid lipstick. Så jag heter den märsliga makeup och jag gör det där. Heter inte vanlig som jag har färg ut vid. Slätt, inte. Ja. Jag vill bara prova farver. Så ja. Tack för att du tog vi och bye.